Hej där, i trianglar. Det är lite svårare. Jag har många elever fortfarande som kan inte skilja mellan de sidorna och höjden när de kom till gymnasiet. Så jag är gymnasielärare, så jag märkte ibland att de har lite svårt. Det är inte automatiserat. Det är inte riktigt att ja, det här vet jag direkt. Den som är viktigt att ni måste kunna med höjden av en triangel är att det finns tre olika sätt att räkna på den eller rita höjden. Men det gemensamt till dem är att ni ska titta på den högsta punkten. Det får vara den högsta punkten där. Och det ska vara 90 grader. Eller vinkelrätt mot basen. Alltså det måste vara 90 grader. Hela tiden. Så om den här är din punkt som du har bestämt. Du måste bestämma att den här är basen. Okej. Därför att det här är. Det måste ni hitta 90 grader. Om det här är basen. Den där är den högsta punkten. Man kan vrida på något sätt. Okay. En sak som ni kommer kanske stötta i framtiden. Jag ska berätta här nu. Till exempel det ser ut så här. Nej, det var inte så lyckats. Jag ska sätta bort den. Okay. Jag ska titta om jag kan räkna och rita riktigt. Om den här så. Okej. Kanske det är lättare att se. Jag tar en annan penna. Här. Många elever har problem med höjden. Men kom ihåg. Att höjden kan vara. Om vi pratar om. Trianglar. Höjden kan vara utanför. Figuren. Som jag drar på den här punkten. Och om jag säger att det här är basen. Så jag drar den. En 90 grader vinkel. Fortfarande. Så det här är min höjd. Eller om jag tar den också. Det är också en höjd. Men kom ihåg att det är bara den här. Många tror att det blir den här som är basen. Men nej, den här är basen fortfarande. Inget annat. Kom ihåg den, att det där fortfarande är basen. Det är bara höjden som kom med. Men basen är fortfarande den. Och det är viktigt, det är jätteviktigt. Annars får man fel på sina beräkningar då. Om man kan inte skilja mellan sida som är sneda och höjden som är raka. Mot basen. Okay, det här är förlängd bas. Men det är inte ingår i basen. Om man säger så. Och, många av dessa uppgifter. I den här sidan. Handlar bara om att. Identifiera. Vad är höjden. Så gör det gärna. Och lycka till.